Situationen för journalister i Colombia har under lång tid varit väldigt svår. Från 1977 fram till idag så har 145 journalister mördats. Dock har situationen under senare år förbättrats något, även om det tyvärr sista veckorna är så att det är ytterligare två journalister som har mördats. Och går man in på Reporter utan gränsers hemsida och tittar på deras yttrandefrihetsindex och trycker på Colombia, så står det att situationen är mycket svår på ilsket röd bakgrund. Men det är också så att det pågår förstås ett arbete för att förändra situationen, och där finns ju framförallt kanske fredsprocessen som pågår nu, som många känner att man ställer en förhoppning till, även om det är med vissa reservationer. Men det är ett krigstrött land, det är ett konflikttrött land, och journalister jag pratar med hoppas förstås att ett eventuellt fredsavtal ska kunna förbättra situationen. Jag såg faktiskt konkreta exempel på vad som förbättras, och det var när jag pratade med Journalistfederationen, Fecolpers ordförande Adriano Hurtado, som menar att den här processen gör att vi nu bjuds in av regeringen för att delta i vissa projekt som kommer att vara del av en framtida fredsprocess som man har hoppats på. Och det gör att förbundet, federationen, kommer att få pengar. Man kommer också få arbete till sina journalister. För att i Colombia så kan man inte jobba heltid som journalist. Det är väldigt få förunnat. Det är på de stora medierna i Bogotá, huvudstaden. Men det här gör också att man också kommer att kunna engagera sig för sina medlemmar. Och nu i december så vidarebildade sin organisation från att bara vara en federation. Och det har man varit för att man inte vill säga att man är ett fack, för det är förenat med dödsfara. Så har man nu också bildat en systerorganisation som är en facklig organisation. Och det har man gjort för att det är då man kan företräda sina medlemmar. Så där syns en påtaglig, reell förändring. Ja, framförallt en vilja till förändring och tron på att det går att förändra. Den bryts ju förstås hos många, och man kan förstå det. Men den återbildas hela tiden hos nya människor, och vissa orkar längre. Och av dem jag träffade så kunde man säga att ja, jag kan ingenting annat, det här är det jag kan göra. Till en jag intervjuade som heter Leiderman Ortiz Berrio, som är Colombias mest livvaktsskyddade journalist. Han har tre livvakter dygnet runt, skottsäker bil och skottsäker väst. Han menar på att det spelar ingen roll om jag slutar. Jag har en obetald räkning med dem som hotar mig. Och det innebär att om jag slutar som journalist, då förlorar jag mitt livvaktsskydd. Men den obetalda räkningen, den förblir obetald. Jag tror att det är jätteviktigt att man inte tröttas, liksom en journalist i Colombia kan tröttas av att vara hotad. Att vi inte tröttas av att det inte blir bättre. För det kan bli bättre, och man måste fortsätta. Det här är långsiktiga arbeten, det är det jag vill säga. Det är långsiktiga arbeten som har påbörjats för länge sedan. Journalistförbundet tillsammans med Internationella journalistfederationen och LOTSO biståndsnämnd har ett projekt som har rullat sedan 2001. Men det är ju kanske nu man börjar se att det bär frukt. Och det har varit bakslag, men så är det i utveckling. Det slås tillbaka, men det går också några steg framåt. Och långsamt går det framåt i Colombia. Och man får hoppas då att det är den här tröskeln när det rullar över på andra sidan och det sker reella förbättringar, och att Colombia då kan växa som en demokrati och därmed också stå upp för den yttrandefrihet som demokratin gör. Det visar sig idag i att de journalister som mördas, det är nästan aldrig man griper någon, än mindre ställer de inför rätta. Istället så bortförklarar man med att det kanske är andra orsaker som ligger bakom att de mördas. Men det är viktigt att ställa de förövare som har begått de här morden inför rätta. Och det tror jag att en starkare stat kan göra.